Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Subnautica Below Zero avsnitt nummer 6 tror jag. Hej och välkomna ska ni vara tillbaka. Idag så hoppas jag innerligt hjärtligt och hjärtligt att vi kan få tag på en fabricator module till våran C-truck så att vi kan göra uppgraderingen så att vi kan åka djupare ner i vattnet. För det vill man ju verkligen göra, för där finns inga farliga djur eller någonting. Haha, okej. Men för att göra det så måste vi åka tillbaka till det här stället där vi träffade på den röda farliga saken som ville äta mig. Nam, jag är död. Jag är inte sugen på det. Och det är därför jag står här och väntar på att mina batterier ska laddas upp så att det är klart i alla fall. Men om vi kollar upp i mitt högra fönster, va? I mitt högra hörn här uppe så kan vi se att jag kan göra en booster tank och det hade jag ingen aning om. Och det enda jag behöver göra är att göra en air bladder och jag har ingredienserna till att göra en air bladder. Då går man in här. Och sen så kombinerar man bara ihop den med oxygen tanken. Och jag tror man gör den i modification station. Eller så gör jag den här kanske? I fabricator. Yes, det ser ut som det. Så en booster tank. Use oxygen to give a speed boost. Vilket jag tänker att det kan vara ganska så bra. Om det visar sig att man är i en tight situation där du måste ta dig ifrån snabbt och du inte har så mycket batrax i din lilla chauffräsgrej. Då kanske det är bra att ha en booster tank. Och jag vet inte riktigt hur det funkar så jag tänkte att jag skulle testa det. Är det liksom bara... Oh, I'm boosting! I'm Superman! Look at me! I'm shifting and boosting! Nice! Det kan vara nödvändigt. Du förlorar syre, men du kan ta dig bort snabbt. Och det är väldigt bra. Vi ska vända på att det här batteriet laddas upp ordentligt också. Och så har jag en sak som jag måste säga som är ganska tråkig. Mest för mig och inte så mycket för er. Men när jag nu spelar in det här avsnittet så har det kommit ut en nyhet. En nyhet om en ny uppdatering som ska komma till Below Zero. Som kommer att göra att man måste börja om på nytt. Det finns inget val. Du måste börja om på en ny save. Och vi kommer att göra det då, har jag tänkt i alla fall. Och min plan är att vi ska då börja om på en ny save. Och så ska jag spela upp till den punkten som vi är då. Så det kan vara så att jag måste spela 8 timmar eller någonting off cam. Men det kommer jag göra on cam, on stream då i sådana fall. Så att om vi missar något viktigt i storyn som vi inte såg den här första gången när vi körde det nu, då så kommer vi se det i streamen och då kommer jag klippa med det i videon som blir sen. Och ni kommer märka det. För att jag såg att det var några som kommenterade om det som hade sett den uppdateringen också. Jag tänkte det är bäst att jag säger vad jag tycker och tänker om det. Så det kommer inte att göra så stor skillnad mer än att vi kommer börja om. Och bygga upp allting som vi har byggt upp till den punkten när vi var väl började om. Men den uppdateringen har inte kommit ut än och jag vet inte exakt när den kommer ut. Så vi får se det lite längre fram. Men nu åker vi hela vägen bort till det stället med den röda farliga monstersaken. För jag tror jag det jag sa i förra avsnittet tror jag var att jag tänkte att fan vi kan åka ner i Deep Twisty Bridges kanske och kolla om vi hittar några moduler där. Jag vet inte om det kommer med i avsnittet eller inte att jag sa det. Men om du gjorde det så tar jag tillbaka det. För att jag kom på det att det är för djupt där. Och att jag kommer inte kunna komma ner dit. För att den här åker ju bara ner till 150. Så hur fan ska jag få tag på en sån? Jag tror det är så här över 200 meters djup eller någonting där. Åh, en krabba. Jag tror det är typ 200 meter. Mer kanske till och med. Djup där. Och då kan jag ju inte komma ner. Så... mitt bästa val är att vara här. Där jag har faktiskt sett många delar. Så jag menar, jag har ju faktiskt det fått det framför mig. Det finns delar här. Det jobbiga är bara att de vaktar som en stor röd äcklig. Inte du är en röd och fin sak. Men en stor annan röd och äcklig sak. Som vill äta mig lite väl mycket. Och även alla gammelgädder här. Nu vet jag inte vad det var som blev exakt. Om det var den röda saken. Eller om det var någonting annat. Och jag vill inte stanna och ta reda på det om jag ska vara helt ärlig. Jag vet inte var det låter saker. Och jag vet inte vad ni låter för ljud. Kan ni alla låta som ni ska? Så att jag vet vem som är vad. Okej? Okay? Är du efter mig? Ja, du är efter mig. Gammelgäddan är efter mig såklart. Vad kul att du vill vara efter mig. Hahaha. Okej. Okay, tack för den. Fan, det blir inte lätt. Man blir inte mindre rädd. I det här spelet. Så det är så det är. Och det står det alltid kommer vara.
Finns det läskiga varelser i vattnet, då kommer jag vara rädd för dem. Så är det bara. Nu måste vi bara se till att hitta de här jävla fabricator modules. Vi måste hitta 2 stycken till fabricator modules så att vi kan göra fabricatorn. C-truck fabricatorn så att vi kan göra uppgraderingen. Och jag hoppas verkligen att vi kan hitta det. Jag hoppas verkligen. Var det här där stället som vi var vid? Ja, det var det. Så nu är jag ungefär där jag borde vara, tror jag. Så jag kollar runt lite här och förhoppningsvis hittar vi någonting. Och förhoppningsvis är den saken som vi hittar inte den här röda Leviathan. För jag tror faktiskt till och med att det är en Leviathan. Och Leviathan tycker inte om mig. Och jag tycker inte om dem. Så då håller vi oss borta från varann. Okej? Okej. Okej, där är den. Eller hur? Jag tror jag såg den röda Leviathanen där. Och det är här jag vill vara. Där den är. Det är så typiskt att den är där jag vill vara. Och den kommer ju äta upp mig och döda mig. Jag vet ju det. Det är ju här någonstans det ska finnas de här jävla fragmentsen. Och den är där. Vad kul att du är här där jag är. Jag hatar den där. Jag hatar den så mycket. Men jag måste satsa här nu. Så vi tar sparingboom och sparar. Och sen så så drar vi. Vi måste satsa här nu. Vi måste hitta fabricator module fragments. Och se inte mig då. Var det här jag var? Har jag varit här? Det känns som att jag har varit här. Den där har jag ju för fan tagit. Men det är i de här kravasserna som det ska finnas moduler. Fragments moduler. Eller hur? Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Okej, jag måste ta en liten kik utanför här. Hello? Is there anything of value down here that I can use? No? Not a single thing. Oh, it's a red Leviathan up there that wants to kill me. Okay, nice of him to wanting to kill me. Oh, det är precursor-teknologi men ingen fabricator-module-sak. Skannar väl den då? Den hade jag redan skannat kanske. Jag har redan varit här. Jag får lite déjà vu-känsla. Déjà vu utan att få någonting bra för det. God damn it. Det måste vara här. Eller hur? Det jobbiga är att det räcker inte med att jag ska hitta en. Jag ska ju hitta 2 nu. Fuck. Och nu är det mörkt med så jag ser ingenting. Allting går emot mig. Okej. Vi skiter i det här. Fuck the fabricator module grejen. Okej. Ja, den går inte att hitta just nu. Ja, det är omöjligt. Vi åker till supply craten som droppades till oss. Det kanske finns någonting som är bra att ha där. Vi drar dit. Fast eller? Vi kan inte dra dit. Vi kan inte dra dit. Den är ju fan längre bort än Glacial Basin. Den är inne i Glacial Basin. Fan också. Vi kommer inte få tag på den där. Okej, men då testar vi min idé som jag hade i förra avsnittet. Jag ska försöka ta mig ner till Deep Twisty Bridges. Wow! Okej! Vad är det värsta som kan hända? Va? Vad är det värsta som kan hända? Aj, jag har ont i hjärtat alltså. Vi kan inte åka till Supply Crane. Vi försöker ta oss ner i Deep Twisty Bridges. Kan det vara svårt liksom? Eller kan jag bara vara bra? Jag kanske bara måste simma. Det måste gå. Det här känns som att du kan komma ganska djupt ner. Det här känns som att det kan vara djupa Twisty Bridges. Är det här nere jag ska hitta min fabricator module? Så säg. Hur långt kan jag åka? Jag kan ju inte åka alls långt ner, vet ni. Jag måste stanna här. Någonstans. Fy fan. Okej, vi tar en safe parkering här. Finns några farliga hajar? Nej, det verkar vara ganska lugnt. Och sen så får vi simma resten här då. Jag är inte taggad på det här, känner jag. Men vad gör man inte? Va? Vad gör man inte? Vi ska ner här. Och inga farliga djur just nu. Nej, jag tror vi är lugnt just nu. Oh shit. Ta så vi får fullt. Med oxygen. Vad har vi för farliga djur här nere? I don't even remember. Vad som bor här nere. Okej. Okay. Jag har en PDA här. Som jag kan plocka. Sea truck log.
2. Vad är det då? Still on my tail, the old question. How much risk is a truckload of alien treasures really worth? I'm ejecting the cargo modules. In the cabin alone I think I can outmaneuver this thing until I reach the shallows. Ja, det är ju någonting här nere som jag inte kommer ihåg som är ganska farligt. Alltså jag är på 250 meters djup nu. Hur långt ner måste jag gå för att få tag på en sea truck modul då? Och vart freaking där fisk? Va? Jag hör ett ljud. Och jag gillar det inte. I'm so scared. I'm really really scared. Jag var inte nere här utan sea trucken sist, vet jag. Vart fan fick jag tag på fabricator modul? Där är just det, en sån äcklig grej här. Men jag vet att det finns moduler här nere. Oh, I'm not. This is not fun. Finns det ens några oxygen plants jag kan jobba med här eller? I don't know. Jag måste upp och ta ett nytt försök. Nytt andetag. Och sen bara satsa allt. Det är det jag måste göra. Jag måste upp. Nytt andetag. Och sen satsa allt ner där. Och det kommer fan inte vara kul alltså. Helvete. Okej, vi tar några andetag här i. Det är stress alltså. Det är så mycket stress och ni anar inte. Så, men nu, jag måste satsa här nu. Sparing boom, vi kan inte låta det här gå längre. Vi kan inte ta ett helt avsnitt till utan att jag får det jag vill ha. Så nu bara full fräs ner. Satsa allt. Jag tyckte jag såg en väg som jag kunde gå som verkade vara hyfsat safe. Så om vi går ner här. Och sen backar runt här någonstans tror jag. Vi ser in i något jävla hål här. Tänker jag. Är det här ett hål? Nej, det här är fan inget hål. Vart fan var mitt hål jag hade? Jag såg ett hål. Dit jag var på väg. Är det här in? Fuck, det kanske är här. Här, okej. Okay. Den här vägen tar jag. Och skiter i vilket. Skiter i vad ni tycker och tänker. Jag ska in här. Och förhoppningsvis inte dö. Jag ska in här och hitta fabricator-modulen. Vad fan är det här? Gelsacks kanske jag behöver. I don't know. Jag skannar den jäveln. Är det någon som vill döda mig? Hallå? Kan jag plocka upp den? I pick it up. Okej, ner här. Snälla rara, ge mig nu en fabricator. Åh, vad är det här? Snälla, snälla säg, snälla säg. Yes! Äntligen! Success, vi behöver hitta några till dock. En till, åh jävla, jag förlorar så mycket liv just nu. Så mycket oxygen, jag måste hitta en oxygen plant. Eller något. Fort. Men den där behöver jag. I need this. And then I need to go. Storage module, don't need this. Och en oxygen plant, jag ser en oxygen plant. Är det någon farligt djur här någonstans? I don't know, but I need this. Annars dör jag ändå. Thank you. Vart fan är de farliga djuren? Var är de? Jag ser inga farliga djur någonstans. Precursor data, lägg av, jag behöver liv. Oh. Ge mig den här. Ja, jag vet inte om det har fallit här. Nej, det är storage module. Jag behöver inte storage module, jag behöver fabricator. Fucking. Off. Mamma, jag är rädd. Mamma, jag mör inte bra. Mamma, ge mig oxygen, annars dör jag. Oh shit, vi måste hitta oxygen. Jag ser någonting. Jag ser någonting. Är det storage? Är det storage? Skojar du med mig? Fuck. Jag tar väl den också. Storage module, fucking shit också. Tack, ja, tack för det. Men jag behöver fabricator. Jag behöver en till fabricator. Ge mig en till fabricator. Annars är du en tönt. Okej, okay. Fuck också. Jag måste ta mig upp på full syre snart. Satsar allt, satsar livet, satsar allt. Finns det någonting här nere ens? Här kanske finns. Oh, jag tyckte jag såg någonting. Vänta, jag ska bara ta det här syret här. Ge mig syre. Och ge mig liv. Ge mig den här. Snälla fabricator. Snälla, snälla. Ja! Lyckan är total. Nu måste jag bara ta mig upp härifrån utan att dö helst. Ge mig liv. Ge mig liv. Syre heter det. Liv och syre. Okej. Okay. Så tar vi den här hemliga vägen som jag hittade tillbaka upp också.
så riskerar vi inte att dö förhoppningsvis. Ge mig mer sån här gällsax. Jag vet inte när jag kommer ner hit nästa gång. Okej. Okay. Vart fan kommer jag ifrån? Var det härifrån? Oh no. Yes. Oh ja, det var den här. Ska jag skanna den här? Ska jag verkligen offra tid för att skanna den här? Ja, det gör jag. Jag stannar här och skannar den här. Ge mig den. Snälla, tack. 1 2 3. Oh, thank you. Bye bye. Nu måste jag upp till min C-truck. Vart den nu är, den vägen som jag tog. Jag kommer inte ihåg. Kommer inte ihåg. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag kommer nog dö. Ge hit. Oh. Nej, vi drar. Vi drar. Full. Ha! Jag har någonting. Jag gillar inte. Jag bara drar. Jag bara kör. Jag bara kör. Jag bara kör. Jag skiter i vilket. Skiter i vilket. Jag drar. Ah! Jag slår i huvudet. Jag använder min boost. Skiter i vilket. Jag bara drar. Jag använder boost. Jag drar. Jag drar. Jag drar. Jag drog. Jag har dragit. Jag har dratt. Ah. Survival. Oh my god. Ni förstår inte hur stressad jag var när jag var där nere. Okej. Så. Om jag nu kollar mina blueprints här nere så kan vi se att vi alltså har C-truck, C-truck docking module, C-truck fabricator module, C-truck sleeper module och C-truck storage module. Så vi kan bygga ganska bra saker. Det enda vi inte har är aquarium module, men den är inte superviktig. Så det är den här vi ska bygga nu. Nej, det jag menar, den där vi ska bygga nu. Och vi har alla grejerna hemma, tror jag faktiskt redan. Så vi drar tillbaka till knasbas. Och förhoppningsvis så bygger vi fabricator-modulen som gör att vi kan bygga den del som gör att vi kan gå djupare, som gör att vi kan åka djupare, som gör att vi kan ta oss vidare i storyn. Och fuck you, du som är bakom mig och försöker skrämma mig. Jag tycker inte om dig. Nu har jag hittat lite table coral samples och det känns bra. Så ska vi ladda ett batteri så där, tralala. Och nu ska vi alltså kunna göra då ett computer chip och då har vi allting som behövs för att göra C-truck fabricator module. Var fan gör vi den? Jo, vi gör den i Mobile Vehicle Bay såklart. Det måste det vara. Mobile Vehicle Bay gör en fabricator module till C-trucken. Bonk, plonk, kiss, plink. Nice. Kolla där. Så jävla bra. Och fan, närgångna de där är då. Brukar de vara så där nära? Känns som att de brukar vara ännu längre bort. I alla fall, vi har i alla fall våran C-truck fabricator module här nu. Som kommer hjälpa oss enormt mycket. Okej, okay, så nu ska vi bara föra in den här i sidan. Eller i baken. Menar jag, på C-trucken. Jag vet inte ens om det här är snabb. Det känns som att det är snabbare att backa in C-trucken än att styra den här. Vi backar in C-trucken i den. Så ska vi se. Så vi gör så här, tar fram backkameran. Backar neråt, backar, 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 backar. Plonk. Yes! We did the thing! Och nu när vi går ut ur den så går vi ut ur den inuti. Så att vi kan vända oss om. Och kan vi göra roliga saker där. Vi har storage och vi har en upgrade fabricator. Vad kostar det att göra en upgrade? En plus steel ingot och två enameled glass. Det är den vi ska göra nu. En plus steel ingot och två enameled glass. Så himla nice att få saker på plats som saker som är nice. Okej, okay. Det vi behöver göra nu är att göra en titanium ingot och sen göra om den till vi ska se här så jag inte glömmer någonting nu. Vi tar bort den där och sen så ska vi se uppgraderingen. Vi ska ha den där. Och det är plastil ingot som vi ska göra, just det. Och för att göra en plastil ingot så behöver vi först titanium ingot. Och den titanium ingoten slår vi samman med lite litium. Och då blir det en plastil ingot. Och det är tillsammans med två stycken enabled glass. Så kan vi uppgradera hur djupt vi kan gå med våran C-truck då. Så in här. Nej, jo, in här. Gå dit. Gör en upgrade. C-truck depth upgrade mark 1. Viktigt. Så jäkla viktigt är det faktiskt. Oh my god. Så jävla svårt det var att få tag på den då. Men nu har vi den och det känns bra. Okej, okay, nu ska vi se. Access upgrades. Så C-truck depth upgrade. 300 meters. Fy fan, sen så bra. Alltså jag är så lycklig. Jag kan inte ens förklara hur lycklig jag är. För att det är klart. Okej. Okay. Så jag tog också friheten att plantera de här gelsackarna. Det här. Kanske vi har användning för i framtiden. Så därför la jag dem där. Vi ska plocka upp våra batterier som jag har laddat här. Jag har ett 100 batterier där. 100, 100. Där är på 81. Vad ska vi göra nu då? Jo, vi ska förbereda oss för att åka till
Crashed escape ship signal, entrance to glacial basin. Så jag ska samla på mig lite mat och lite vatten. Och sen så beger vi oss dit, tänker jag. All right, så nu är vi redo att ge oss ut på äventyr med våran Sea Truck. Hela vägen bort till escape ship signal, entrance to glacial basin och även den där förhoppningsvis, vad det nu är. Där vi har med oss i vårt storage-utrymme här är några power cells om det skulle visa sig att det blir tar slut. I Sea Trucken så har vi några extra här. De är inte fulladdade men de är ändå där. Ett extra batteri, våra mineral detector, vatten, mat och first aid kit. Så vi är ganska redo att åka skulle jag säga. Jag funderade först på om jag skulle göra en sleeper module eller storage module grejen. Men vi har inte materialet till det och jag kände att jag vill ge mig iväg nu. Vi har varit i det här areaet alldeles för länge nu. Vi måste åka och se vad som finns här borta. Varför vill spelet att vi ska dit? Och hur är det när vi väl kommer fram? Vi får se. Det är ju en bit att åka. Det är ju 1 kilometer kvar ungefär. Och jag är spänd på att se vad det där är. Och vi fick en till ju förresten. Wait. Vi har ju fått den här också. Den borde vi ju kolla först. Den är ju närmare egentligen. Men frågan är på vilket djup den är. Är den superdjupt ner? I och för sig så har vi ju nu våran Mark 1 depth module grej. Så vi kan åka ner på 300 meters djup. Men frågan är, ska vi ta den här först? Kanske. Jag vill bara först och främst veta vart den är exakt. Är den på andra sidan ön? Nu är vi tillbaka här vid ön. Nej, men säg inte att den fan i mig är vid den röda Leviathanen. För då blir jag ledsen. Och det känns som att vi är på väg åt den, i den riktningen. Och där vill jag inte. Fuck, vart är vi? Nej, vänta. Lägg av, jag hatar dig. Äckelskeppet är... Nej, den är lite mer till vänster om äckelskeppet. Det är inte riktigt där den röda Leviathanen är. Äckelskepp. Okej, okay, den där kanske vi kan ta då. Vi tar den först och sen åker vi till entrance to glacial basin. Kan ni sluta vara så högljudda? Okej, okay, jag försöker prata med mina tittare här nu. Och ni stör mig. Lägg av. Lägg av. Smell it wet. Lägg av. Fy fan, jag har bara halva livet kvar på min Sea Truck grej nu för fan. Sluta bit i mig. Här. Lägg av. Om du har sönder min grej, då kommer jag gråta blod alltså. Jag måste parkera den här och hoppa ut. Och laga den för fan. Kan jag laga den här inifrån? Åh, jag kan. Jag kan laga den inifrån nu, för jag kan hoppa ut inifrån. Älskar det. Älskar det. Älskar Sea Trucken nu. Det har inte varit rimligt att du måste hoppa ut ur den för att laga den, okej? Okay? Om du ändå bara står och svetsar på samma ställe hela tiden, spelar roll om du är innanför eller utanför. Okej, okay, här nere ska det vara någonting alltså. Oh, jävlar vad djupt det blev! Vad är den? Och vad finns det för farliga djur här? Sparingbum. Måste spara. Ångest. Panik. Hjärtat slår. Jag önskar att Sea Trucken dock hade haft fler kameror. Oh fuck, den där är där. Precis som Cyclopsen har i Subnautica. Inte Subnautica Below Zero alltså, utan vanliga. Jag vill sluta nu. Du vill inte vara med mig, okej? Okay? Fucking shit. Fucking shit. Oh, den äter fiskar här. Du där. Jag vill inte ställa till med besvär. Döda inte mig. Jag kommer döda dig. Fan vad grejer, så hej. Vem vill döda mig, så hej. Ser du mig? Nej. Nej. Okej. Okay. Det här är en rejäl satsning nu. Sparing boom igen. Alltid redo på att gå tillbaka. Och sen ut. Fuck, jag glömde att jag måste hoppa ut 2 gånger. Jag kan chilla lite. Och fan, jag hoppade ut. Fan, jag trodde inte jag hoppade ut. Men det gjorde jag. Ge mig den här. Jag kommer då. Sea Truck teleportation module. Vad fan är en teleportation module? What the fuck? Jag drar. Fuck, rör inte mig. Okej, om ni rör mig så kommer jag röra er så hårt att ni kommer tro att jag slår er.
Det vill man inte. Okej. Ta lite chillpill här. Jag tror vi är hyfsat safe här. Okej. Tether tool. Teleport back to teleportation C-truck module. What the fuck? What the hell? Hur fan gör jag aerogel? Gelsack och ruby. Bra att vi plockar de där gelsackarna då. Då behöver vi hitta lite rubies. Fan. Så. Det är väl ändå super OP. Så alltså. Vänta. Vatten. Fick jag hela den? Jag fick hela C-truck teleportation module. Den kostar inte super mycket. Bara om man får tag på rubies så är den här ganska billig. Vilket innebär att. Med den här tether-grejen som jag hade. Så kan jag liksom. Ja, jag ställer C-trucken här. Och sen simmar jag iväg med tether-grejen. Och så använder jag tether-grejen för att teleporteras tillbaka till C-trucken. Eller? Det känns ju super overpowered. Men jag klagar inte. För det tänker jag skaffa så fort jag kan. Men vi kan ju inte skaffa det nu som sagt. För att vi har ju ingen ruby överhuvudtaget. Och det jag ska göra nu är någonting som jag har skjutit på ganska länge. Och det är att jag ska åka till den där Glacial Basin. Vi skulle göra det typ förra avsnittet var planen. Och nu har det tagit hela det här avsnittet innan vi åker dit. Så att det är dags. Ja, jag glider förbi här. Jag kan göra det nu för jag kan gå ner på 300 meters djup. Fan vad ni låter. Kan ni lägga av? Okej. Okay. Okej, okay, Glacial Basin. Det är hitåt ska vi. Hello, jag har aldrig varit här förut. Är det okej om jag glider in här med min sea truck? Thank you, bye bye. Nice to see you. Okej. Okay. Vart fan är... Den är där uppe, ja. Så vi ska in här. Lägg av. Rör inte mig. Lägg av. Usch. Se er för. Förstår ni? Se ögon. Okej. Okay. In här. Fan gör du här inne? Varför är du inte med dina vänner för? Jaha, du har en vän där. Förlåt. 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 Ja, det är massa vänner här. Jag fattar grejen. Kan ni hålla käft nu? Jag ska fan upp här. Jag vet hur man... Lägg av. Jag vet hur man hittar här. Jag har varit här förr. Trälalala, trälalalala, tjohej. Hallå. Det ska finnas ett ställe vi kan placera våran C-truck vid här snart tror jag. Jag har kraschat den lite för mycket in i väggen nu ser jag, så jag har knappt något liv kvar. Är vi uppe snart? Oh, här är ytan. I see the yta. I see the yta. Thank you, jag ska nog flyta. Med min C-truck här. Hurra. Trälalala. Och så har vi bryggan här. Perfekt. Hopp. Hello! Hello world! Jag ska bara laga min C-truck innan jag gör någonting. Så den inte är helt trasig när jag ska hoppa in i den sen. Hello. Så. Och sen så plockar vi ut lite vatten behöver vi. Mat är inte lika viktigt just nu märker jag. Fan, jag glömmer alltid att det tar mer dricka än mat. Va? Du blir törstigare oftare än du blir hungrig. Och här var det ju inte nice väder. Om jag går ner här... Och är precis vid vattenytan. Då ser det ut att vara asnice väder. Kolla där uppe. Och sen så går man upp och så bara, aha, nej, okej, skit. Det blev ingen jul i år heller. Var? Där uppe är den där. Nu vart det ju fint väder. Vad fan hände? Jävlar, vilka väderväxlingar det är här. Okej, okay, så knasbasen där borta. Den där har vi ju tagit nu. Kan vi ta bort den beaconen? Vilken supply drop är det som är där? Den behöver vi inte ha längre. Det är den här supply droppen vi ska ha till. Och om jag minns rätt så finns det dels ganska snälla djur här, de där penglinsarna. Men det finns också en ganska del taskiga djur, som den där, som jag inte kommer ihåg vad den heter. Oh my god. Okej, okay, så vi ska upp här. Och där uppe är den basen. Och dit in ska vi gå också, men först så ska vi se vad fan det här är. What is this? Oh, it's the snow fox! Jag har glömt bort snowfoxen! Det behövs bara tre stycken till den. Va? Skojar du med min doja? Okej. Okay. Hallå? Vad är det som lät? Okej, okay, öppna den här. Ett ionbatteri. Oh, hallå? Vilken signal location? Uploadades till PDA. Maintenance request. Igen? What the fuck? Hur ofta går den där grejen sönder där borta? För det där är väl på den där ön, antar jag. Här är ju no... Wow. Är det här det kraschade skeppet? Som flög ifrån oss kanske. Hello? Can I scan? Altera shuttle. Wow. Hello? Oh, det är en trasig här. Ships used for transportation. Är det någon här? Nej, det ligger ingen där. Men nu börjar jag bli lite kall känner jag. Så att jag ska nog springa in här inne.
Vi ser att det fryser runt min skärm och jag vill inte dö av köld. Så vi går in här, tänker jag. Hello? Skydd från stormen, kanske? Här. Gaffeltruck! Så jävla bra! Men vi kan inte köra den. Fan, mindre bra. Supply crate. Take item, det var ett batteri. Okej. Okay. Finns det något mer att hitta här inne, eller? Vi måste utforska den här ordentligt. Snowfox hoverpad fragment. Thank you. Behövs det en eller flera? Det behövdes bara en. Okej, okay, och den. Deployable pad which recharges and repairs the Snowfox hoverbike. Och vad kostar det att bygga en sån då? Tether tool hade vi där. Var har vi den lilla shit. Vi måste ju ha en habitat builder för att bygga den, eller hur? God damn it. Large room fragment. What the... Kan jag bygga ett sånt stort rum? Två stycken plastilingot säger ingenting för hela... Herregud! Okej, okay, jag kan ju typ riva hela min bas och bara ha ett sånt här rum och få plats med allting jag någonsin kommer behöva. Det var mer än vad jag visste, att det fanns såna stora rum med. What the fuck? Men det är bäst att vi utforskar allting i den här basen så vi inte missar någonting. Förhoppningsvis. Yes. Yes. Hallå? Va? Yes! Vi har nu lärt oss hur man gör locker. Det är det enda jag vill att ha någonsin. Så nu kan vi göra de bästa lockerserna, så behöver vi inte ha de här som är sitter på väggar. Som inte kan ha någonting i sig. Snowfox fragment. Den är bra. Den är bra. Vi behöver en till sån Snowfox fragment. Så kan vi bygga Snowfoxen sen. Om vi har grejerna. Pick up jukebox sticks. Dicks. Disk. What? Diving in too deep. Okej. Okay. Nice. Den ska vi väl lyssna på då. Wall shelves. Kan jag scanna den? Jag ska scanna allt. Jag ska ha allt. Okej. Okay. Thank you. Scan, scan. Scan, scan. Är det någonting här inne? Nej. Scan, scan. Scan, scan. Scan, scan. Scan, scan. Oh, här är en PDA. Jag missade nästan den. Spy pangling log. Research continues to go well. The spy pangling adds... Det finns ju en liten robot man kan styra med. Adds many more opportunities to research this incredible planet, allowing us to reach areas we previously could not reach. Native life seems to respond well to the spy pangling, with minimal attacks to the penguin. Using the penguin in the field will become a focus moving forward. Good to know. Finns det mer saker här som kommer bra för mig? Vatten. Det är faktiskt väldigt bra, för jag tog med mig alldeles för lite. Så dricker den direkt. Lubricant. Okej. Okay. Nice. Och ett first aid kit. Också nice. Jag vet aldrig när man behöver lite plåster och bandage. Leder den här vägen någonstans? Eller... Oh, den leder in i det stora rummet. Below. Here we can find some nice things, I think. En bench. Kan jag sitta på bänken? Nej, vad fan ska jag med bänken till då? Okej. Okay. Indoor growbed. Den är viktig. Indoor growbed. Vi ska växa upp den där jävla bra frukten inomhus. Okej. Okay. Finns det något mer här inne? Det här är något kontrollrum. En PDA. Vad står det här? Sample extraction update. The Vesper has continued to support my request for more staff members to investigate the anomaly frozen in the ice. We have made steady progress with the excavation and are close to being able to extract the viable sample. Special care will be needed for safe transport if sample extraction is successful. Vad är det för anomalitet som ni har... Fuck, jag fastnar. Vad är det för anomalitet som de har hittat? Large filtered water, yes please. Vad är det för någon anomalitet de har hittat som... Nej, det kommer vara ett jättestort monster, eller hur? Och så kommer jag komma dit, så har den liksom försvunnit därifrån. För den levde och jag bara, nej. Den levde. Coffee vending machine. Det kan vara bra att ha. Om jag kan bygga en sån hemma, då kan jag dricka kaffe. Jag älskar kaffe. Okej, okay, den där behöver vi inte dricka än, men... Finns det något mer här som vi kan scanna? Kan jag öppna den här dörren? Nej, okej. Okay. Det var nog allt som vi kan scanna här, tror jag. Eller, en fridge. Den fanns ju också. What? Kan jag ha ett kylskåp? Och för fan, det var ju hur mycket plats som helst i en sån. Man kan lägga in vad som helst. Jag kan lägga in vad som helst. Det hade ju varit nice. Jag hoppas att det är så att
om du lägger in typ vatten i ett kylskåp och sen dricker det vattnet, så har det, ger det lite mer, släcker lite mer törst för att det är kallt vatten. Det här var coolt. Sen i och för sig så heter ju det här spelet inte Subnautica Above Zero, det är ju Subnautica Below Zero, så det är väl antagligen ganska kallt hela tiden. Så det kanske inte var något problem på första början. Oh shit, det regnar meteorer. All right. Vad fan var det där? Snowplant. Can I have you please? Så där. Så nu har vi ju lite mer saker som vi kan göra här. Men det kommer vi göra i nästa avsnitt, för det var tyvärr alltid som jag hade för Subnautica Below Zero idag. Om du gillar Subnautica Below Zero och vill se mer, så gilla gärna videon. Prenumerera om du inte har gjort det, så hörs vi i nästa. Ha det bra och bye bye! Subnautica Below Zero. Det är bra. Subnautica Below Zero. Vill vi ha.